ju inte något fel att man är lite ego och kollar sina filmer på plattan. Vad finns där att se? Ja. En och annan snutt. Det kan jag ju konstatera. En och annan snutt har jag lagt ut på nätet. Så där kan man finna dem. Om man har intresse.